Det är ju vad dig. Du är väl proffs, va? Såklart jag är. Jag vill ställa för frågor. Jag är första frågan. Vem är jag? Har du haft sex med någon? Alltså, det är inte frågor. Vem har du haft sex med? Upprepas. Vem har du haft sex med? Ja, jag har haft sex med dig, Panda Peter. Det var jag själv. Ja, just det var ju min nöjd. Men vem är Panda Peter? Panda Peter är min mamma. Alltså, där kompisar. Alltså, jättebra låtar. Alltså, Change My Mind i double. Alltså, gud. Okej, då vet vi vem Panda Peter är. Det var slut för idag. Men jag tror att Kurt, Panda Peter, ska komma in. Det är skitsäkert. Fortsätt titta på gaset. Det är jättebra. Men han som gör den här videon,